Alltså det är helt stört, men jag har... Okej, det var inte så fint. Vinkla det lite. Och så bort med den. Så, jag har fått ett kontor. What? Det känns så sjukt bra att ha... Nej men gud, avbryt. Att ha ett litet kontor inne i vårt sovrum. Och jag vet inte varför, om det är känslan av att ha ett skrivbord. Eller om det är känslan av att... att bara, du vet, ha en plats, inte sitta vid köksbordet. För jag tycker det är så mysigt. Nu låg faktiskt Rut här alldeles nyss, men det gör det inte längre. Men hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Jag sitter så många gånger, eller okej, inte så många gånger. Jag har suttit nu ett par gånger och kollat tillbaka på våra gamla videos här. Och kände så här, shit vilket problemfritt liv vi hade för 7 år sedan. 2 små barn och 1 häst och det var liksom inte så mycket fokus på tävling och inte så mycket fokus på gårdsbygge och ja, jag var mycket kickare. Nu sitter jag här liksom i en nopprig, ful, stickad tröja och ett par mjukisbyxor. Smutsigt hår och ganska grå. Men jag tyckte jag skulle faktiskt göra lite spraytan på mig själv. Inte framför kameran dock, så blir jag ju lite nudig. Men hej och välkomna till en ny video i alla fall. Jag skulle vilja att ni fortsätter med det sjukt grymma jobbet ni redan gör med att prenumerera. Alltså det är helt sjukt. Vi är liksom uppe i 191 000. Det är liksom 9000 ifrån. Så bara, alltså snälla. Det hade varit så jäkla kul om vi kom till 200 000. Så fort det bara går. Det betyder så enormt för mig. Som, jag brukar inte tjata om det, men jag har verkligen blivit så här, jag måste verkligen tjata om det. För att det betyder verkligen så mycket. Så snälla, klicka på prenumerera-knappen. Och det kostar liksom ingenting. Allting är superduper gratis. Så det är inte att så här, ni får mer om ni gör så här. Men för mig betyder det skitmycket. Men idag är det tisdag. Det är fullständigt spöregnar ute. Det är skittråkigt. Men ändå ingen blåst just nu. Men jag kollar så vädret. Är det inte konstigt? Just nu är det helt vindstilla ute. Och det står att det ska blåsa 18 sekundmeter. Det typ kom in en tromb. Men jag vet inte. Men det är ändå väldigt skönt att det inte blåser. För då kan hästen ändå vara ute och inte bli jättekalla och jättetråkiga. Men jag ska köra lite spraytan nu. Och sen så får vi se vad som händer. Hailey vill vara kvar i skolan idag och köra lite extra... eller studiestöd. Och göra matteläxa på studiestödet för att... Och det gjort, annars sitter vi alltid dagen innan vi ska in och bara jag måste göra matteläxan! Och så blir det bara jobbigt liksom. Så det ska vi undvika. Och sen får vi se vad dagen bjuder på. Det är inte världskul idag ute, men då får vi hitta på något roligt inne. Jag och Chloe och Hailey. Och ja. Men jag är så tråkig. Hjälp mig. Hjälp någon som kan hjälpa mig så att jag blir lite roligare igen. Ni kanske undrar så här, vadå spraytan? Varför då? Men man känner sig lite piggare med spraytan. Det är väldigt mörkt också. Sjukt mörkt. Jag ska bara kolla vart jag har. Jo, men här, kolla. Den här är faktiskt svin. Gud, kan man inte få det ljusare i det här huset eller? Bor det en elektriker här eller inte? Det var det ljusaste. Men den här är i alla fall superduper bra. Saint-Tropez. Och den är ganska snabb tänande. För jag är så här, jag kan inte gå med spraytan en hel dag. Framförallt inte nu när det ösregnar. Så här ser den ut. Men då är den sån här, efter en timme så har man lite färg. 2 lite mer och 3 så är man liksom jättebrun. Så den heter Self-Tan Express. Jag ska prova den och se. Ni ser ju nu hur blek jag är. Jag tänker att det borde ju funka. Sen har jag för att det ska finnas någon som är mer specifikt till ansiktet. Det här är i och för sig Ida Bergs, va? Ja. Face mousse. Jag tror jag tar den här i ansiktet. Som är för ansiktet. Den ser ut så. Men om vi ska jämföra för och efter. Ganska blek. Så vi testar. BRB. Okej. Okay. Jag får nog göra så. Det blev väldigt... Alltså, jag tror det blir bra. Jag hade ingen bra applikator
för ansiktet. Så jag tog liksom händerna, sen så baddade jag lite och ja, vi får se. Vi får ge det några timmar innan det blir åh gud. Rumpchock nästan där. Men nu så får det liksom torka in, men det är sjukt lätt att applicera. Och ja, smidigt liksom. Jag tror att det blir ganska bra. Så nu tror jag typ inte det regnar nästan alls. Så kan vi ha sån tur ändå. Tycker dock lite synd om Bob och Pingla, för de har inget tecken på sig. Men de andra sidan också väldigt mycket päls. Men nu ska jag fortsätta jobba och fixa lite med vår YouTube-kanal. Men alltså, vad är det för arbetskamrater jag har? Kolla här. Tröttisligan liksom. Ni är alldeles trötta. Du låg in hos mig, gossade. Ja. Hur mår du, stumpan? Men det blev biten igår i halsen här. Av en annan hund. Och nej, kolla. Gud, såg ni? Det bara kommer ut massa vätska. Jo. Lillan. Fy, ursäkta att ni fick se det där. Jag får nog ta och... Mår du? Mår du, stumpan? Ja, nej, såklart kommer du också. Jag får ta lite papper och torka där. Alltså världens bästa sårrengöringsprodukter och sånt där är de här. Always Your Friend har liksom som produkter som innehåller silver. Och då menar inte jag typ silver som i silversmycken, utan kolloidalt silver. Som gör att det läker bättre och inte torkar ur. Men gud, nu ser jag jättebrun ut. Och sen så använder jag den här. Och den är också fantastiskt bra. De två ihop är liksom guld, verkligen. Men nu ska jag sätta mig. Usch, det var så äckligt ut. Det var, och vet inte jag om det kanske var för jag har spolat såret. Det är liksom inget uthål, utan det är bara ett inhål. Så det kan ju hända att det var liksom sånt som jag har tvättat med. Men ändå, det blir så synd om det. Men nu sätter man jobba och återkommer om ett par timmar då, hur jag ser ut. Just nu ser jag lite orange ut, men det är också ljuset tror jag. Men det är så fräscht att vara lite brun. Det kan vi ju inte säga annat om. Alltså, vi måste ju ändå säga att det blev lite fräschare. Nu ska jag faktiskt gå upp till stallet med hundarna och så ska jag komma ut lite. Det känns typ... Jag måste ta fram alla täcken nu. Alla varmare täcken. Jag går ut och kolla det. Sen ska jag åka hämta Chloe när hon slutar. Men jag lämnar nog kameran här. Och ska kolla om Dollan vill komma in också. Ja, det gör jag. Så, nu är vi på KC. Och jag håller bokstavligt talat på att hungra ihjäl. Så nu åker jag upp och köper lite mat. Det var den här. Det var en som slängde in ett papper på oss liksom. Med blod på. Nej. Det var det inte, Chloe. Det var ett vanligt prasselpapper. Jaha, ja, men det var ju lite rätt på. Ja, det var väl färg. Alltså. Jummy, jummy. Hur många kompishalsband kan man ha då? 10. Eller vi har 10, men vi ska få upp 20. Men hur kom det sig att ni valde den här björnen? Vi hittade en annan, men den har vi redan haft. Men det var den som vi tappade bort. Men är det här kompishalsband, eller köpte man dem? Nej, man köpte en och en, va? Ja, men vi tyckte de var så himla fina och vi passar ihop med dem. Ja, okej. Okay. Ja, nu blir det hemma kväll då. Kolla här, vad käckt. Precis det här behövde jag. Som är uppe i Saita. Men 20 stycken. Det blir bra. Inte märkligt väder ute. Nu är det liksom sol och mina stackars kusar står inne. Men jag tänker att jag ska börja baka lite. Inför samarbetet med Hemmakväll. Och Hailey sitter och gör matte. Nice work. Baby. Men vet du vad? Jonas kommer... Om 45 minuter. Om vi gör så att vi går upp och går en tur med hästarna.
Nej, men gör några frågor till och så går vi när klockan är kvart över och en halvtimme på så går en sväng. Sluta väg på stolen, snälla, snälla, snälla Hilly. Du förstör, snälla. Gör klart det så går vi kvart över. Ja, jättebra idé. Nej, men jag köpte såna här lite gulliga. Och en massa. Nej, det kan du. Gångra tre tills du kommer så nära 14 som möjligt. Nej, det går inte att göra över. Du kan inte göra över talet. Ja, och så hur många rest då? Nej. Jo, två. Och sen köpte jag såna här. Så med de här ska jag göra kladdkakemuffinsar. Och sen så ska jag göra vanliga muffinsar. Och sen så två rest då. Tänkte jag. Mamma, två rest. Ja, men då, 27 står det. Var en 7 i slutet, va? 14 eller 3. Ja, då skriver du först 4 och 3 rest. Ja, 2 rest. 2 rest var det ju. Och vad var sista? Var det en 7a? 27. Och vad är gångertabellen? 3ans gångertabellen blir 27. Det blir 26. Nej, det blir ett färdigt tal. Vad är 3 gånger 10? 3 gånger 10. Ja, minus 3. 27. Så gånger. Ja. Ja, det här kan jag rekommendera om man ska baka glutenfritt. Spumpa. Nailed it. Jag menar så seriöst. Vad fan är det här? Gick strålande bra alltså. Nu kommer de med det. Nej, det ska på gympa. Nej. Super slick. Mm. That's so. En kaptut. Det där är bra. Är den? Var den hård? Ja, den har jag inte att äta. Jo, du har ju tänder. Ooh, kakor. Jag gillar salt kakor. Har du köpt chokladflarn? Jag vet inte. Jag har köpt det är jag. Eller är det lilla? Nej, det är jag. Båda två är. Nej, det där är lillan. Du har köpt mormor chokladflarn. För du gillar dem. Jag har ju godis i min. Har du det? Är det så gelatin? Nej, men... Snälla. Men, ja. Och sen har vi lillebrors kolablandning och Smillas godisar. Är det lillebrors kola? Mm. Mm. Ja, alltså, det är Smillas lösgodis, ja. Jag tog inte det. Det känns som att alla har någon gång sålt sånt här. Det var fint att de satte på en sån här liten etikett. Detta då, tjurtjocka. Smillas, den har vi. Den har vi. Det är den också vi. Lillebrors bästa. Lillebrors kolablandning och Smilla. Ja. Nej, det är inte Lillebrors bästa. Det är någonting annat. Men det här är kolor. Den har Veronica. Den har Veronica köpt. Här ska det stå Veronica. Det måste ju vara den här. Nej, Lillebrors kola. Ja, det är den här. Och gradbara. Det har inte jag köpt. Okay. För de är inte goda. Stopp it. Nu är inte corona längre. Nej, corona har man inte förträngt. Vad gör du, Chloe? Har du läst din bok? Nej. Kan du inte göra det då? Nej. Varför? Jag gör det snart. Bosse i pyjamas där. Tänker nog vara skönt att bara kunna slappa. Jag är gosa. Mm. Annars är klar. Vill du se? Men jag tittar på uppstå. Mm. Någon vill du? Ja. Helt plötsligt så blev du pytteliten, Chloe, jämfört med pappa. Jag ska inte svettmonstret. Kom igen. Mamma! Ut, hopp upp. Hopp upp. Och hopp. Kom ut min mage. Hopp upp. Här kommer du ut. Inte, nej, inte du, men det nu, för du löper, då blir det så blodigt och äckligt. Åh, oh, piss. Nu får jag stress. Mm.
Mys. Hejdå pappa. Hejdå. Måste ändå säga att det här blev en riktig jäkla braksuccé med mina muffins här. Nu har jag faktiskt unnat mig en ny tvål. Chloe, jag tror inte du vill ha Rituals kalender. Det var mer för vuxna. För jag kollade vad som var i. Men jag ska fixa en kalender till dig. Så den ska jag ha i duschen. Jag unnade mig en tvål så jag slipper lukta äckligt när jag duschar. Jag ska inte skoja. Hästfyr. Aj, aj, aj. Aj, det här är bäst parfymen. Aj, aj. Aj. Hästbajslukt. It's the shit. Farmor har köpt allt, men farmor är den bästa shoppan. Faktiskt, om jag får säga det själv. Nu blir jag lite trött på mig själv, för nu ser jag att jag startade aldrig maskinen förut. Jag har ju lagt i tablett och allting. Jag måste ha kaffe nu, känner jag. Jag måste ha en Kajsas chokladboll. Nej, du. Ingen chokladboll. Kan farmor köper och vi äter upp. Nu sitter du i rutan. En som skulle bli cool. Nej, men alltså det är som... Först är en cool här. En möglig. Fruktansvärt värdelös blev det. Det är så irriterande. Nu fattar jag om det här var ett samarbete. Kommer du få undergodkänt på det? Men alltså om din hemkunskapslärare hade sett så att hon bara... Ja, MBG på dig. Men smaken var väldigt god, men jag vet inte fasken vad som hände. Väldigt konstigt. Väldigt goda. Oj, oj, gud vad mörkt det blev. Men det är fortfarande ändå, vissa tror det var lite kallare ute nu än vad det var igår. Men det är fortfarande väldigt, väldigt varmt. Så att det om jag var på fältskolan nu. Och hästarna hade druckit så sjukt mycket vatten. Och de har inga tecken på sig innan för att det är liksom så varmt. Men det verkar som att det snart blir kallare. Alltså jag har lugnt ett år när jag var jätteliten. När jag bodde i Lödöse. Så kom det små, små snöflingor i typ början av oktober. Det lär ju inte hända. De måste vara så små så det bara var bomsigt. Det var helt sjukt. Det var så här, jag minns det så väl. Vi gick på gräsmattan. Och jag var jätteliten. Det var så här frostigt. Så. Men väldigt, väldigt mysigt. Men imorgon händer någonting som är väldigt kul här hemma på gården. För att vi har börjat spåna lite på det här med stall. Och imorgon kommer en stallleverantör hem till oss. För att spåna lite. Det innebär inte att vi ska bygga ett stall i övermorgon liksom. Men ändå spåna lite. Och det tänker jag att ni ska få vara med på. För att deras system som de jobbar med är väldigt, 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 väldigt intressant. Och därför så tänkte jag att det kan vara intressant för er att lyssna på. Men nu ska vi gå och lägga oss. Och jag är supertrött och typ lite förkyld nästan känns det som. Det är jag inte, men det känns så. Man är lite tjock i näsan, lite trött och sådär. Och jag är trött så jag ska gå och lägga mig nu. Men vi ses imorgon igen och tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera så ses vi nästa video. Puss, puss. Hej då!